De senaste årtiondena så har det skett flera hemska och vidriga terroristattentat som har utförts av muslimska extremistiska grupper och individer. Dessa grupper och dessa individer försöker hitta något sorts rättfärdigande för dessa vidriga handlingar baserat på Koranen. De tar vissa verser och säger att Koranen skulle tyda på att det är tillåtet att utföra sådana här handlingar. Samtidigt så finner man vissa grupper och individer som propagerar mot Islam som också brukar använda sig av dessa verser för att försöka förklara att Islam är en våldsam religion som predikar dessa saker. Och egentligen så är det här den sanna Islam, det som Isis, Al Qaida och så vidare gör. Det här är egentligen Islam. För att de då vill kunna skrämma bort människor från Islam. Medan vi ser att den absoluta majoriteten utav muslimer och de muslimska lärda säger att det här inte har någonting med islam att göra och att de här verserna från Koranen absolut inte kan tolkas på det här sättet. Att tolka verser från Koranen eller tolka verser från någon religiös text överhuvudtaget är ett stort ansvar och det kräver kunskap, det kräver teologiska studier, det kräver att man ska kunna förstå språket, man ska kunna förstå sammanhanget och man ska kunna förstå många saker som är relaterade till dessa religiösa texter. Man kan inte bara klippa och krista och ta ut någon text här och var och säga att den tyder på så den tyder på så. Det här är jättejättefarligt och vi pratar om allvarliga saker just nu. Nu så ska vi kolla på om Koranen ens tyder på att man kan kriga. Ja det gör den. Det finns verser i Koranen som uppmanar till att man kan strida. En person kanske tycker att men varför kan man inte bara vara pacifistisk istället? en pacifistisk religion eller pacifistisk ideologi. Det är sant att pacifism är på många sätt en fin och vacker ideologi eller en tanke eller en utopi att människor inte ska kriga och att det inte ska förekomma våld och så vidare. Det håller jag med om. Men samtidigt så måste man titta på saker och ting rent pragmatiskt. Kan en stat vara helt pacifistisk? Det säger att de säger vi ska inte ha någon militär överhuvudtaget. Varken för att försvara våra gränser eller kunna göra militära interventioner vid behov. Det finner man att ingen stat som är någorlunda stor världen över någonsin genom världshistorien har kunnat implementera. Så är det inte. Man har inte ett pacifistiskt land som inte har en militär eller liknande utan Eftersom det finns mycket ondska på jorden så kan det behövas en militär för att man ska kunna försvara sig och även för att kunna göra militära interventioner som vi ser att till exempel Sverige har. Sverige har ett försvar för att kunna försvara landets gränser och även så utför den svenska militären militära interventioner vid vissa tillfällen. Och det är i det ljuset som man måste se dessa texter. Att en muslimsk stat, en muslims land får ha en militär likt andra länder har en militär som ska kunna försvara landets gränser och ska kunna utföra militära interventioner vid behov. Men man får aldrig i Islam ta lagen i egna händer eller starta upp någon sorts paramilitär organisation eller starta upp någon terrororganisation som dessa organisationer och utföra sådana här attentat. För att likt en militär ska vara under statlig kontroll så finns det också klara och tydliga texter i Islam som talar om att det måste ske, om krig ska ske, så måste det ske enligt väldigt strikta regler. Och bland de reglerna som har nämnts i de religiösa texterna i Islam är inte döda kvinnor, inte döda barn, inte döda äldre, inte döda munkar, inte döda eh, folk som har slängt sina vapen utan det är bara den som strider. Den som strider, strider man emot. Om någon, någon har, till och med har varit en militär och slängt sitt vapen så är det inte tillåtet för en muslim att skjuta den personen i ett krigstillfälle. Så vad ska man då säga om dessa attacker som sker mot civila människor? Dessa vidriga och hemska attacker. Men nu egentligen till den viktiga frågan. Hur är det med muslimerna som bor i Sverige? Kan en muslim i Sverige ta vapen eller kunna eh, utföra attentat eller kunna göra liknande saker? Absolut inte! Det här är inte tillåtet. Det är inte tillåtet att döda civila rent generellt och vi muslimer som bor i Sverige lever under den svenska staten och här är det svenska regler man kan inte starta upp en egen militär organisation eller liknande. Det här är inte tillåtet i till islam. Utan Sverige är ett land som har tagit emot många muslimer som har flytt från krig och flytt från svåra situationer och Sverige är också ett land som gett mycket bistånd till muslimska länder och hjälpt många muslimer. Så mus Sverige är inte ett land som befinner sig i krig mot muslimer, mot svenska muslimer som är här eller någonting. Utan det är ett land som har betett sig, många gånger, gott mot muslimer. Och då ska man titta på andra religiösa texter och hur muslim då ska bete sig.

Gud älskar de som är rättvisa. Så de som inte krigar mot muslimer, de som inte slänger ut muslimer hemifrån ska muslimer behandla med två stycken huvudattribut. Godhet och rättvisa. För att Gud älskar de som är rättvisa. Så det är så vi muslimer som befinner oss i Sverige ska bete oss. Och det är så vi ska tolka Koranen, det är så vi ska se på Koranen. Och det är det som majoriteten av muslimerna i Sverige gör för den absoluta majoriteten av muslimerna i Sverige och världen över stödjer inte dessa grupper utan är helt och hållet emot dem och det är även det som Islam tyder på. Även fast dessa terroristorganisationer inte skulle hålla med. Även fast dessa islamhatare inte skulle hålla med så är det det som det islamiska budskapet kallar till och det är det som den absoluta majoriteten av muslimerna tror på. Jag hoppas att det här har klargjort frågan betydligt mer. Tack så mycket för mig.